Här bor ju jag, så. Det där har jag som filtar när det regnar in här genom taket. För det är jättesynd om mig. Ja, för jag har massa diagnoser och då är det synd om mig. Och jag har inga pengar och jag är kissnödig och sådär. Och det är jättesynd om mig. För att det mest syndaste om mig, det är faktiskt för att jag inte har någon kexchoklad. Jag behöver inte mycket. Det finns någon som har det mycket värre. Och så finns det sådana som jag. Och det är så synd om mig idag. För jag har ingen kexchoklad. Kan någon swisha mig en Jag har inte ätit på 14 dagar och inte druckit på jättelänge. Så tar det mun så liksom. Jag har kunnat slipa väggarna här inne med min tunga. Så tar det mun jag liksom. Så jag skulle ha en kexchoklad. Swisha en kexchoklad till 0708 219956. För det är så jättesynd om mig då. Jag vill bara att någon ska tycka synd om mig. För att jag bor som jag bor liksom. Och de är jättefina är de så. Men för övrigt är det jättesynd om mig. För jag har ingen kexchoklad. Men swisha det 0708 219956. En liten kexchoklad. För det är så synd om mig. Ni gick det över.